Oh my god, I'm video recording. One, two, three, let's go! Wow! So fin! Åh, oh, så fin! Nej, Quilero, kom. Wow! Titta, liksom ny harvad ridbana. Lydia. Oh my god. Jag missade att filma Andreas där, det gick så bra. Mm. Nu kommer... Ja, nu behöver vi någon som städar ridbanan igen. What? Det blir du, hela hörnet där nere. Hallå! Jag har typ inte filmat någonting, jag har inte hunnit det. Ew, crusty! Nu sitter vi i alla fall vid bilen. Oh my god, titta! Jag tänkte faktiskt visa hästisarna, men... ja, hejdå! Nej, sparka inte bebis. Mamma, vad gör du? Oj. Ah! Men mamma, kom nu. Vi ska leka. Nej, den är tugga, sagt. Är den svans? Eller är den... Helt förvånad. Vad heter den där slangen man har? Jag vill se när den dricker. Eller äter. Diar. Diar. Ja, nu får du springa, unge. Svansen rätt upp i vädret. Det måste vara rakt upp. Han har inte lärt sig att ta från det. Never let them know the, your next move. Hello! Oh my god, you're the chosen one. When it's so weird, what do you mean? Oh my god, baby! Det blir vårt trängelmärkt. Ja. Hej baby! Alla bara... Alma, filma den, filma den! Följ efter den! Redan många paparazzi. Men jag ska flyga först! Fylla nära nu. Nej, du. Nej, du. Ja. Där vi är. Det är Andreas som har kissat där. Elin, det är Andreas som har kissat där. Fylla mig inte. Och jag har inte ont i livet. Det är fan sant dock. Oh my god, det här är jätteledsamt. Det här är sista natten. Och vi sitter här och bara bajsar.